Jag tjatade mig till att få välja och köra Lisa Nilsson. Fast de sa att det inte gick, så sa jag att då jag måste göra Lisa Nilsson. Jag önskar jag kunde säga att jag träffat någon. Så egentligen det jag gjort om i låten är att jag har ju skrivit om texten rätt mycket. Jag har vänt på det så att det handlar inte om, det är inte jag som gör slut, utan det är jag som får acceptera att den andra vill göra slut. Sen vill jag ju plisa Lisa. Jag vet att Lisa är, hon dör för sång och ackord och harmonier och gospelkör och hela den grejen. Så jag vill ju göra det för hennes skull också, och inte bara för min egen. Men jag tänker att också att när det väl blir, när jag får göra det helt, när man får göra det för sig själv, så förhoppningsvis så smittar det av sig på andra. Så jag tänkte att går jag full on här så kommer hon ändå uppskatta det. Musikmässigt så är det ju en mycket, mycket mer upptempo eller så här positivare vibe. Men den har fortfarande ett så här supermelankoliskt. Hur går du där på stranden med någon annan i din hand? Och varför höll jag inte hårdare när jag hade min chans? För varje gång jag ser dig är det som om mitt hjärta stannar. Det är ju den där låten för folk som vill gå vidare, men de känner att de inte kan. Så tror jag att den här låten är bra. En bra pepplåt liksom. Så säger de att du kan vara.